Sen har vi en lättrökt aurora-lax med krispigt slag, jordärtskocka gånger tre, fänkålspollen och krasse. Och där har vi tittat upp där med fänkålspollen där. Och det var, den är inte helt lätt att få tag på, va? Nej, men har man rätt kontakter så går det bra. Ja. Och vi förstår då att varken jag eller Alexander har smakat tidigare att det är väldigt hög fänkålssmak på det. Ja, här gör, ja, jag har smakat till och med. Väldigt tydlig anis i den. Mm. Verkligen jättekul. Hur man fick fram den här, det var ju blommorna från fänkålen. Vild fänkål som man skakade ner i raster som man kunde komma åt de här underbara smaker. Ja, den blev väldigt, väldigt intressant.